Tjena kompis. Tack för sist och allt vad det innebar. Jo, munspel då. Fantastisk sak. Jag tänkte, jag ska säga att jag kan egentligen ingenting om munspel, utan jag har bara köpt mig ett munspel för jag tyckte det lät kul, och så har jag spelat lite grann, och så har jag funnit på att fan, det här är ett bra instrument, det låter bra, det är kul att spela och det är ganska lätt att spela faktiskt. Och har vi kommit underfund med att det är ett gehörinstrument där, för det går liksom inte att kolla hur man spelar, utan man måste känna sig fram hela tiden i och med att ögonen är här och munnen är här liksom. Så att det är ett bra instrument, och vi ska ha en, det du ska göra med det här instrumentet så småningom här i sommar då, det är någonting som inte kommer vara i närheten av lika krångligt som det vi ska gå igenom idag. Men det vi ska gå igenom idag, det är lite som grunder egentligen. Du behöver egentligen inga grunder för det vi ska göra, men jag tror du kommer tycka det är mycket roligare att göra det om du kan lite munspel då. Så att vi börjar med hur man håller munspelet. Man håller munspelet, ja, jag vet inte fan hur man håller, om man ska välja. Jag brukar hålla det så här. Så att du har alltså de, det här är min högra hand. Då har jag tian, siffran nummer 10 är mot vid min knoge. Ser ut så här. Och så snurrar jag upp den. Och så lägger jag min vänster hand över någonting sånt här. Så här tror jag faktiskt jag håller. Det är säkert helt fel, men jag tycker bara håll som du tycker är bekvämt. Men det kan vara bra att ha, och ha siffrorna, alltså högre nummer åt höger då, om man säger. Så tian ska vara längst till höger och ettan ska vara längst till vänster. För annars vänder den upp och ner, så blir det lite konstigt. Sen, det som är grejen med de här då, det är att man kan få lite olika toner, lite beroende på hur man blåser. Det var lite där vi skulle kolla på idag då, tänker jag. För att det är snyggt att få snygga toner, självklart. Blåser man rakt på en sån här så låter det lite så här. Och blåser man en ton så låter det. Och båda två kan vara snyggt och båda två används. Men det svåraste är kanske att blåsa en ton då. För att blåsa dubbelton så bara blåser. Det klarar vem som helst. Men en ton så måste man blåsa lite längre ner. Det är svårt att förklara det här, men det ska blåsas lite längre ner. Och jag tror faktiskt att jag lägger min överläpp som dämp på mot munspelet. Istället för. Så kan pröva det. Vi utgår ifrån siffran nummer 6. Och så prövar vi få en enton i den. Först kan ni pröva få en hel ton och bara blåser som sagt. Men nu ska vara en enton. Nu ska du pröva lite grann och försöka få skillnaden på det där. Och hitta fram hur du gör det framförallt. För jag, som sagt, jag kanske inte förklara någonting på det här. Men du får bara pröva fram själv och se vad som passar och vad som funkar. Annars då så finns det som sagt två alternativ att spela. Man blåser in och man blåser ut. Och på inblås så blir det en annan ton än vad det blir på utblås. Nu är vi på basic elements här alltså. Är ut. Är in. Så den nästa övning blir att försöka göra det ljudet som jag gjorde just nu. Kan först börja med att få upp en helton. Då bara blåser du. Piece of cake. Men om du ska ha det på en ton så får du slita lite mer kanske. Men det är bra, bra träning. Kanon. Det finns jättemånga låtar man kan spela då, för det finns oändligt mycket bra musik som innehåller munspel. En del är lite så här mer blues, och då tycker jag det känns tendens till att man blåser i blåser helton, alltså den här typen av ljud då. Bland annat Love Me Do med Beatles kan du kolla på YouTube. De spelar ju. Något sånt då. Det är ganska. Ja, jag tycker inte det är så kul. Jag tycker inte det är så bra heller. Men det jag tänkte att vi skulle pröva på, det är den första låt som jag lärde mig att spela då. Och det är en låt som är lite svårare. Och den är egentligen mycket svårare än det du ska göra i sommar. Men jag inbillar mig att kan vi klara av den låten, så kommer du se som en maestro när du står där i sommar då va. Så att
Mitt tips är att vi går på en svensk låt som heter En kung av sand, eller Kung av sand heter den, som är skriven av Per Gessle och framförd av gruppen Gyllene Tider då. Jag vet inte om du har hört den, men jag tror den är ganska känd i Norge. Den är i varje fall väldigt känd i Sverige. Och där är det som så att utgångstonen är just den här sexan som jag pratar om. Och en ton. Viktigt på den här låten, en ton. Det här är en låt som låter jävligt snyggt om man kan den. Så att jag har ju en teori om att sådana här grejer genererar mer motivation då än att blåsa sånt som låter halvbra. Det här låter riktigt snyggt om man får till det. Så nu ska jag bara svida om till gitarr så ska vi gå igenom strukturen på den här låten. Så nu blir det ett cut här, men vi hörs och ses jäkligt snart.